så vi har köpt lite grejer, typ pennor och allt möjligt. Så här är själva rummet vi bor i. Det finns också ett badrum där borta, men det visar vi sen. För här är sängen. De hade ingen barnsäng så jag fick sova hos mamma och pappa. Och här är en tv och gardiner och det här hade jag ingen aning om vad det leder till. Hej alla! Jag heter Erik och vi är på någon sorts fiskakvarium. Jag vet inte. Okej, jag har pengar. De fiskade i alla fall. Vi är inne i SeaWorld. Ja, just det. I SeaWorld. Det är Edinburgh. Det finns i Skottland bara, tror jag. Vi är nu i Skottland i alla fall. Hej alla. Jag åker till någon sorts Correction. Jag skulle visa lite mer gratis slime. Jag öppnar den. You say nothing. Så slime. Så nu flyger vi. Så steg 2. Jag såg vad som hände där i undervärlden här uppe. Jag såg massa berg, bilar och grejer. 3. Jetmotorn var irriterande. Hemskt irriterande. Den där dumma jetmotorn. Så det var någon jättedålig jetmotor som gjorde så tills att åka till Skottland och Ryanair. Det är jättekul. Så kom ihåg att gilla och prenumerera.